Titta här. Okej. Titta, titta, titta här. Det är hepp. Titta, titta här. Titta, titta. Nej. Jävla mobbare. Nej. Jag håller på att jävlas med hjälmen. Det är ju, jag håller på att jävlas med handskärmen. Och ni håller han vad gullig. Nej, i helvete. Jag har lite så. Ja, ni sett det här nu. Jo, ni höll arm. Ja. Det är ju det ni att jag kan hålla på. Lägg upp sen idag. Ha det gött. Och ni ser hur han gör, ja.